En utsiktsplats som inte är så känd i Kramfors är den som ligger i anslutning till rastplatsen vid Riksväg 90 efter ödskurvorna. Svänger man av riksnittet här och går ner en bit från rastplatsen så har man en fantastisk utsikt över Ångermanälven. Man ser området där Kramforsfabriken tidigare låg och man ser ön Grusholmen som skapades när fartyg släppte barlast för många, många år sedan. Man ser även bort mot Bjärtsjöhållet och berg längre bort. En varning kan dock vara på sin plats för de som kommer hit för att njuta av utsikten. Tyvärr är det rätt nedskräpat på det här området och man hittar till och med bajs, folk som har gjort sina naturbehov här, och naturligtvis skräp av massa olika slag, och för att inte tala om alla dessa cigarettfimpar som ligger på alla ställen.